Välkomna allihopa igen till Binding of Isaac. Vi höll ju på med challenges. Solar System. Har jag failat? Suicide King. Den var intensiv. Även där failade. Jag tänkte ta egentligen den här långa bara för att det är en lång titel. When Life Gives You Lemons. Förmodligen så har det någonting med Lemon Party att göra, ja. Vad den låser upp är Cards Against Humanity, som i stort sett bara fyller rummet av bajs. Bra va? Oh, Guppy's Tail. Luck up, tears up, nice. Ja, det var ändå värt att komma hit. En bomb vill jag inte slösa än. Eller spendera kanske det ska heta då. Kan jag få de där spindlarna över hit innan jag tar tag i... Ja! Japp! Så, det är bra, det är bra. En av de många spindelsorter som man inte riktigt gillar här. Där har vi en till, ser han mig. Och så har vi såna här nubar där. Nube. Så. Nej, vill inte ha. Vill inte ha, sa jag. Ja, tack. Så. Det gick ändå relativt bra. Kan jag träffa dem ens? Ja. Ja. Det där gick nog både enklare och gick snabbare. Det var en kvar någonstans, va? Nej, det var alla. Vi går vidare i nästa rum. Jag vet inte om här ska finnas treasure rooms eller item rooms som jag har bestämt mig för att kalla dem nu ett tag. Men så där gör i alla fall min lemon party. Eller någonting miss här, heter det väl? Lemon mishap, kan det heta så? Mitt, oj, spacebar item som nu laddas upp för att jag har nuns habit. Åh, pengar för varje gång jag spränger en sten. Den du. Jag vet inte om Lemon Party gör någonting. Nej, det gör ingenting för de flygande. Oh, det var nära. Så håller in till väggen. Så jag är glad. Ah, fuck. Håll dig in till väggen. Så ja. Gör det någonting för denna? Nej, jag når inte ens. Jag kissar inte så pass mycket. Jag vill inte slösa min tablett på det heller. Don't wanna waste my pay. Hade du inte tänkt att göra någonting? Ja, då gör han såklart. Nej, inte den. Den vill jag inte ha. Svår att nå den jävel när det är så mycket... spikes och stenar och skit! Oj, oj, oj. Jag provar denna trots allt. Nej, den gjorde absolut nada. Fan också. Kommer jag behöva starta om denna? Jag fick ju den där stenen. Den vill jag ha. Den kanske man får varje gång. Jag vet inte. Jag vill tro att det är för att jag är så bra att jag fick den bara på grund av det. Tack. Så, nu är det snart död, kompis. Ja. Där. Huh. Magic mush. Ja, min son, Missing Head. Upp. Kom där. Den ska vi ha.
fick fullt liv också, säger jag nu när jag fick magic mush. Prata, vad är det för något? Kan man göra det ordentligt? Tack. Lite stenar, jag skiter i de stenarna. Där hade vi en sån som jag vill spränga. Och för att få maximalt med stenar med så lägger jag den där. Nej, Lucky Rock ger ju inte pengar. Vad dum jag är. Det är den som blinkar när man ser de här stenarna. Så blinkar det till lite. Just det, så var det. Så det var. Ska vi lägga en bomb på honom och chansa på att få en 10? Nej. Vi tar ett sånt här. Ett hjärta till att börja med. Får vi någonting härifrån? Nej. Där, såg ni att det blinkar till där? Är det creepgrund där under då kanske? Ja, vi kollar. Ja. Det kanske var värt det. Ja, se där. Det var coolt. Och Black Market. Det var ganska så coolt. Vill jag ändå påstå. Sackhead känns, alltså det känns givet. Sir Sackalot. Oj, alltså detta. Wow. Diplopia. Den är jag intresserad av att ta med till nästa våning. Den tar jag till nästa våning. För hittar jag något awesome där så ja, då är det awesome. Jag tycker att musiken och ljudeffekterna är väldigt låga här. Är inte det också? Vi gör så här. Så. Magic Mush kanske gör att man blir större också. Det glömde jag kolla på. Det får jag nog kolla när jag sen ska redigera. Om det var den som gjorde att jag blev så himla stor. Stor och stark! Återigen, jag minns inte om det fanns treasure rooms. Så jag sparar min nyckel. Utifall att det skulle finnas ett sådant här någonstans. Inget än, men jag har ju säkerhet. Och det är jag jävligt nöjd med. All the sacks I can have. Så, återigen, spara min nyckel. Kan inte hämta någonting av detta. Är detta ett Excel? Nej, det var det inte. Bomb har jag ingen. Nyckel kom där. Där har vi affären, förmodligen. Bossen. Ja, det var faktiskt jävligt nice att få den där. Black Market så fast. Oj! Många pengar. Visst hade jag en märkt sten någonstans. En sån kryssten. Och den här inne. Ja, där var den. Ja. Judgment. Nej, du kan inte få mina liv. Där har vi en sån kryssten till. Oh!
Oj, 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 oj. Ja, det gick bra. Det såg värre ut än vad det var. En bomb till. Det verkar inte vara något itemrum, så att jag tar faktiskt den här. Då kan jag få sax och då kan jag få bomb. Och ett sånt här. Dubbla mina pengar. Boop. Instadubbel. Lätt. Vi kollar de här krukorna. Bomb för en bomb. Bomb för en nyckel. Den tar vi. Så tar vi bomb för en bomb. Det kan ju hoppa ut lite mynt. Som det gjorde här. Och så tar jag denna här. Det var väl inget spännande här. Nej. Då kan jag ju faktiskt få en bomb till. Om alla spindlar bara snälla kan gå och inte leva längre. Ja, en bomb till. Deal with the devil är fortfarande aktuell. Oh. Och det skulle hjälpa med lite hjärtan, tänkte jag avsluta den där meningen med. Den tar vi direkt. Humbling bundle. Vi tar väl den för att vi har så fruktansvärt mycket pengar. Så är detta säkert en 2 of diamonds. Nej, 2 of spades. Den poppar vi nu, får vi lite nycklar. Ja, detta ser jäkligt bra ut alltså. Skulle ju kunna ta och ge honom 2 omgångar i alla fall. Ja. Det där lönade sig. Nu går vi in och så kollar vi vad vi har här. Pin. Det är en bra boss. Så. Och devil deal. Självklart. Mm. Och en sack. vi tar den här. Jag skulle kunna dubbla den där och få gratisversionen. Jag gör faktiskt det. Nej, oj, fel knapp. Den tar jag. Så. Det där var faktiskt inte helt dumt. Och då kan jag till och med gott samvete kolla igenom det dumma rummet. Dumrummet. Detta här. Oh, all the damages. Fick vi pengar för. Ja. Och detta kan jag väl lea då. Köta igenom det också. Ah, ett guppy item till. Oj, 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 oj. Nu ska pappla bli guppy. Guppy-drömmen lever. Detta var helt acceptabelt. Detta var 2 helt acceptabla våningar. Jag tänker inte ens göra ett försök att leta efter secret rooms. Jag känner att det inte är så aktuellt. Snälla rum till att börja med. Nej. Ja, då gör vi så. Fick jag ingenting? Nej. Kolla läget här. Är det guppy? Nej, det var det inte. Det hade varit helt galet om jag fått guppy de 3 första. De 3 första våningarna. Infested är den enda tabletten man får. Jag har ju avvikit helt från det här med Lemon Party. Wow! Skojar ni med mig? Det är så guppy? Nej. Deal with the devil? Okej. Okay. Ännu mer damage, vill jag ha det?
Jag antar väl det då. Du får blå fram mig. Shit. Shit pommes. Och jag tar denna här bara för att jag har reusable bible. Eller satanic bible. Och för att han... han är en del av mina absoluta favorittransformationer. Conjoined. Den gillar jag. Så, det är fort. Och den där sickroom har jag säkert här under mig, men... ain't nobody got time for that. Ain't nobody got bombs for that, kanske jag heller ska säga. Ja. Jag fick ju tillbaka nyckeln som jag spenderade, det kan man gott påstå. Yes. Ja, att kunna flyga, ja. Varför inte? Det är väl helt acceptabelt. Det är väl... det går att förlåta. Ja, jag skulle faktiskt behöva fler bomber. Mer än vad jag behöver. Allt det där andra. Crawl space och det där. Okej, okay, ingen deal with the devil. Men ändå, jag är ganska så nöjd med det jag har fått hittills. Jag är ganska nöjd med det spelet har gett mig hittills. Så jag gråter inte floder. Då var den full. Får väl lite sax och kanske någon batteri. Någon batteri? Nej. Jag får en affär dock. Om det nu är en affär. Vilket det var. Här är ingenting intressant, men bara för att så köper jag en sån. Och får retrovision. Retrovision. Ska vi se vad vi har i det hemliga rummet. Ingenting, för det var inget hemligt rum. Vi går ner. We go down, down, down. Arkad är jag inte så intresserad av. Den är jag intresserad av, alltid. Så. Jag misstänkte att det var du. Jag vågade inte riktigt ställa mig i mitten. Jag låter batteriet ligga där så länge. Jag kan ändå ladda upp min satanic bible här. Och i rummen. Liksom. Ja, ni förstår vad jag menar. Ja, vi tar det här smala rummet. Så. Undrar varför jag alltid får en uppladdning. Är det Nuns Habit? Eller Habit som gör det kanske? Habit som den heter. Nuns Habit som folk har börjat kalla den. För han får ju den här nunne... skynket. Vad den heter. Affären. Kolla läget. Inget spännande här. Inte. Vi tar denna bara för att se vad vi får för kort. Double active. Då kan vi använda det som vår satanic bible. Fick vi ett hjärta. Alltså jag gör så mycket damage nu, det är helt skrämmande. Skrämmande för att vara fiende, det vill säga. Mer mynt. Alltså pengar är inget problem nu. Cashing dom tas, brö.
Vi gör ett rum och sen går vi faktiskt in där igen. Så. Ett litet störningsmoment igen nu. Men vi fortsätter här. Oj, den vill jag ha. Fast den behöver jag egentligen inte med tanke på hur mycket bomber jag får från mina sacks. De sack bombs. Två soul hearts. Ökar chansen för den där devil deal. Inte för att jag tror det behövs, men gjort är gjort. Så detta är ju en jätteenkel utmaning när man tänker efter. Vi har ju inte haft... Ja, vi har ju oändligt med HP. I stort sett oändligt. Damage är ju verkligen inte någon faktor. Ja, jag tar den bara för att. Och så tar vi den där. Och så poppar vi inte kortet. Vi spar det, för det är ändå två stycken snabba Spirit Hearts. Ganska så omgående. Och ingenting. Kan du vara här uppe? Nej. Då skiter vi i det. Och går till de här rummen som vi inte var. Vi har inte varit inne på arkaden. Jag känner inte riktigt att den har någonting att ge oss. Nej. Jag gör så här bara för att. Ja. Jag känner mig klar med detta. Vi går ner. Vi ska ta oss till mam. Mam, ja. Precis. Den tar vi. In för mig. Gött. Och där såg vi hur Infamy fungerar. Så. Det var ju inte så himla jobbigt. Jag ser en sån här, jag vet inte varför vi ska in och peta på den. The world. Vi hade den eller den. Ja, vi tar den. Den eller den, vi tar den. Så. Tabletter. Så, för en ökad devil deal. Och så där. Vad har vi här nere? Har vi något spännande? Nej. Egentligen inte. Kanske någon häftig runa. Nej, det fick vi inte. Definitivt inte. Nu har vi 99 cent. Pengar är ingenting. Pengar är ingenting, mannen. Vad var det för ljud? Det skulle jag vilja veta.
Men det får jag nog inte. Jag vet inte om det var mina lurar eller om det var någonting runt omkring mig. Affären kollar vi. Jag skulle väl misstänka att det är kanske en greed fight. Nej, kanske inte. Jo, det var det. Sen kan man göra så här. Detta fungerar på de vanliga runsen. Och då får man här. Bra va? Jag vet inte om detta är en glitch eller en... Eller om det är meningen att det ska gå. Men det där är tips. Dagens tips. Gör så där. Two of hearts and gör ingenting för oss. Kom, kom, kom. Så. Kolla läget här inne. Massa räliga spöken. Ingenting spännande där. Ingenting spännande här. Death. Nej. The sun. Så. Är det guppy? Nej. Health up. Flight och ett Eternal Heart. Ska vi ta ett hjärta här bara för sakens skull. Så kanske vi kan plocka på oss en grej. En deal with the devil. För bara ett hjärta istället för att betala flera hjärtan för det. Flera svarta hjärtan. Bra va? Mycket bra. Oj. Så, perfekt. Det var bara det jag ville. Därför fick vi ännu mer hjärtan. Hade vi inte något coolt kort här nere som ligger ända där borta? Här kan jag lika bara rensa våningen. Rense the boning. Så. Och här var det va? Nej, här var det. Tack. Nej, det var inte alls. Vad i helvete? Ja, skit i den då. Det var ju det här Soulheart-kortet. Det kanske jag redan hade poppat, det mindes jag inte. Nu har vi lite röd. Röda hjärtan också. Och då får vi inte tillgång där tydligen. Obviously. Oj. Och det där är en dum grej att göra. Men jag gjorde det. Nej. Jag hoppas att det är här uppe. Så att vi inte går miste om. Nej. Då går vi miste om det rummet. I am error. I am error. Varför är han det? Jag utforskar klart här, sen så vill jag in där och leka. Eller vad det nu är man ska göra där. Det där var ganska så... Vad är det jag förväntar mig att få här? Någon trinket? Nej. Justice. Jag håller mig till den här.
Alltså jag blev lite mållös av den där error-grejen. Ja, där tror jag till och med lite skada utan att tänka på det. Oj. Ja, man ska inte trycka på knappar. Knappar är dåliga, men vad fan. YOLO. Oj. Så, för en ökad chans för deal with the devil. Kolla läget här uppe. Det tar jag bara för att jag har råd med det. Jag tar ett soul heart. Och så tar vi en tablett. 48 hour energy. Mhm. Nu blev detta lite intressant. Bloodbag. Ja, okej, okay. Det blev inte mer intressant än så. Det blev inte mer intressant. Det där var intressant. Ja. Det är väl nycklarna och bomben som är intressant här. Temperance har vi där igen. Ja, nu har vi ingen die shard. Ja, det var ju synd. Då tar vi den med oss. Vi poppar detta här först. Så. Det fanns bomber där också, så. Jag går nog och fuckar med han här, snubben. Usch. Vad är du för någon? Om jag spränger dig, vad händer då? Okej. Okay. Det var inte mer spännande än så. Då tar vi bossen... Vilket jag tror dessutom blir den sista för den här utmaningen. Det bör gå ganska fort här. The devil. Alltså jag har haft ganska mycket tur med damage upgrades här. Kan jag väl ändå påstå utan att skämmas. Eller? Eller? Någon som säger emot? Någon som säger något? Nej. Nej, det var inget. Jag skiter i det. Åh, så steppade hon på mig! Åh, vilken fail. Vilken fail. Ja, ja. Så tokigt det blev. Så. En Krampus fight dessutom. Ja, kan vi ju bekosta oss lite extra poäng. Så tar vi den bara för det. Så. Där var den avklarad. Card against humanity upplåst. Fylla ett rum med poop. Jag tackar för att ni har kollat på det här avsnittet. Jag vet att Binding of Isaac inte är den största serien vi har på kanalen. Men det är ett så pass fängslande spel när man börjar spela att jag har svårt att släppa det. Och då har jag svårt att inte dela med mig utav det. För det man kan klara det 1000 gånger, men det blir aldrig likadant. Det hade hjälpt oss jättemycket om ni hade delat, gillat och kommenterat våra videor.
visat kärleken på det hållet, så fortsätter vi att visa kärlek med att ge nya videor. Fram till nästa video så får ni ju ha det så bra. Hej då!